Ja, och där var vi i sändning då. Ja, eller inspelning. Inspelning. Ja. Det är piglördag, min sankone. Det är piglördag idag, ja. Det är det. Det blir stramare och stramare. Ja. Det blir det. Den övergripande frågan just nu, det som lyser mest klart på himlen, vilken tycker du det är? Internationellt eller? Ja, ja men Israel, du kan säga, du kan säga AIK om du vill, ja, men jag tänkte på Israel. Det vill jag inte. Jag var inte så intresserad av ishockey. Eller fotboll. Eller ja. De håller med grillarna, va? Ja. Hade förr i alla fall, det här har de ju också så där. Ja. Ja. Nej, men Israel-konflikten är Gaza och Hamas och det får man också säga i på många fläppar. Ja, det där är ju lite sådär alltså. Och det här är ett folkbildningsprojekt, antingen de vill det eller inte alltså. Det handlar om folkbildning, det är bara så liksom. Och ja, vi får väl äta mössor. Jag tänkte jag skulle kanske möjligen äta upp den här mössan då med rävsvansen på. Inför... Det ser ut som en banan, ingen rävsvans. Va? Nej, men det är en rävsvans. Okej, ja, det är det. Ja. Så ser inte rävsvansarna ut heller, jag bor med. Nej, de är större. Det här var någon liten norrländsk räv kanske, jag vet inte. Fjällräv. Jag har ingen aning. Kanske det. Ja, det är speciellt nu alltså. Det bygger på en amerikansk stingoperation. Den här stingoperationen tycks vara rätt så omfattande till sin planeringshorisont. Hoppas. Varje dag blir den lite större tycker jag. Ja, det är inte utan att. Det är inte utan att. Och vi kanske ska fördjupa oss lite grann i de där sakerna eller just de aspekterna på det här idag. Jag tänkte faktiskt att vi skulle bryta lite i saker. Det verkar komma upp så att förståelsen måste öka. Vi kan inte bara titta på, ja, det här är den här personen eller det där är det där. För det är liksom inte riktigt, hur har det gjorts möjligt det här egentligen? Och de här begreppen då som... Ja, vi har pratat om, eller överhuvudtaget språkbruket i de här sammanhangen. Det är ju så att språket är ett fundament för att kunna bedriva den här typen av förledande verksamhet som de djupa staterna håller på med. Det får man lov att säga. Utan språk går det sämre för dem. Ja, just det. Med bättre språkförståelse hos allmänheten så går det riktigt dåligt för dem. Ja. Idag är det den 8 november 2023 och det är en onsdag. Och på onsdagar så är det alltid dags för onsdagsmys. Ja, det är alltid lika, det är traditionsbundet är det nästan alltså. Det är inte utan annat då. Det är speciellt. Nästan lika traditionsbundet som att tacka för. Ja, för det största av tack för att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och det största av tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, det blir inte mycket att vila på hanen för det här, men... Jag såg på YouTube då här alldeles tidigare förmiddags att Scott Ritter var intervjuad i en större amerikansk kanal där och ja. Redacted. Ja, så det är ju i våra sammanhang en rätt så rejäl historia skulle man kunna säga. Ja. Inte så populär på alla andra håll kanske. Inte överallt. Mm.
Och nu säger Scott Ritter så här att Israel håller på att förlora det här kriget och Netanyahu är så att säga överspelad. Ja, de har ingen kontroll. Var han längre i USA, vad de säger. Han gör som han vill. Ja, precis. Ja, så som han är lite självmordspilot, Bibi. Ja, men lite är det så faktiskt. Ja, ja, ja. Men då får man tänka så här alltså. Att Bibi känner till det här med ubåtar. Det gör han. Det är alldeles säkert. Mm. Och det är de här mutaffärerna då som han sedermera kommer att få betala dyrt för. Mm. Kanske dyrt. Ja. Och möjligen har han någon kännedom om vem det är som har alltid bestämt i Israel. Han har ju kännedom om djupa staten ändå. Det har han ju. Så det är väl ja, det är ju det där som är konstigt. Alltså. Jag skulle säga idag är ju speciellt så tillvida att Donald Trump uttryckt häromdagen då att han ska riva den djupa staten, ja, ordentligt alltså. Dessutom har han massa jävla valsedlar med vattenstämplar på så, som har figurerat i det här valet och kommer utgöra en, ett ganska handfast bevis i beviskedjan i det här alltså. Ja, är det så, så är det ju hyfsat jävla handfast. Det är, så är ja det. Men man får nästan säga så här, Conny, att om det är så att han tror att det har förekommit eller skulle förekomma valfusk, för det verkar han ha trott med avseende på de här exekutivorderna som skrevs i parti och minut närmast, får man nästan säga. Ja. Och med att, tanke på att han själv kom till makten 16 så är han nog inte helt omedveten om valfusk. Nej. Men vi, ja. Ja, men då får man väl ändå tänka sig om man nu skulle sätta den djupa staten så att han inte kom på att han skulle begagna sig av sådana metoder som till exempel vattenstämplade vattensedlar som valsedlar. Mm. Det kanske han eller de i hans krets då kunde räkna ut, tror du det? Ja, jag tror faktiskt om de nu kunde räkna ut att fan det är valfusk och för vi fram det så blir det inbördeskrig. Då tror jag säkert han kan räkna ut att vi får fan desanera det här på något sätt över lite tid. Vi får låta dem fuska och så komma på dem och så kan vi... Men man kan väl säga så här då, om vi sammanfattar och vi leder de där resonemangen som vi hade här, du och jag, lite olika resonemang, men vi leder ihop dem och säger så här, om det här är planerat och ägnat att motverka den djupa staten, då kan man väl nästan säga så här, då finns det garanterat vattenstämplar på valsedlar inblandat. Så kan man absolut säga. Annars vore de fullkomliga idioter. Ja. Och då kan denna kvitta. Ja, men det kan du göra. Ja, men då blir... Då blir som är den nu. Ja, då blir det käka rävmössa för mig. Och du får äta din urblekta hatt liksom. Ja, jag käkar upp den så jag sätter det i halsen. Så ja. Ja. Men den här är ju väldigt dramatisk, den här videon, sett till hur Scott Ritter uttrycker sig, va? Och ja, han bara ser en 10 minuter. Ja, men han, det är ju liksom... Eller hur? Ja, han säger ju mer eller mindre att Israel är en slags konflikt mot det. Han tar inte upp det här med något lås mot strategiska naturresursflöden. Jag tror att han har nog tänkt sig ta det här i lagom delar. För någonstans är det väl så med det amerikanska stödet till Israel att alla har inte riktigt förstått vad det där är för någonting. Det är något som man alltid bara har gjort. Ja, ja. Så det faller liksom på med viss naturlighet där. Ja, det är precis som pengar. Det är ingen som frågar sig vad det är, för det har alltid funnits där. De ja, lite sådär alltså. Men nu är vi alltså så långt fram här att Israel då, ja, riskerar att upphöra som stat då i det här om de fortsätter på det här spåret. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, det har jag inte sagt. Men ja, det är klart att det låter ju väldigt dramatiskt. Det där med att skilja på religion och politiserad religion, tror du det är viktigt nu? Nej, det har aldrig varit viktigt. Det kommer aldrig att bli viktigt.
Jag har väl uttryckt någon gång förut om det där med politiserad religions- och statsbildningsgrund. Att jag är inte helt imponerad av den konstruktionen. Det är jag fan inte. Nej, det känns som den innehåller vissa håligheter alltså. Ja, absolut. Och grejen är precis som du var inne på det innan. Det, varför fortgår det? För det fortgår. Så, ja, men för min del så var jag i Israel och allting såg fram. Men så fort man sätter sig in i det där intellektuella bygden. Men fan, det tar ju inte en dag. Alltså, fattar man, det här är ju så sinnessjukt. Fan, ingenting. Ja, eller hur? Och det har ju bara gått just för att folk inte sätter sig in i det. Det är faktiskt stor omfattning. Ja. Och det är inte skitsvårt att förstå det här med naturresursflöden. Att det bara finns människor och beteenden. Att religion, även organiserad som den är enskild. Oavsett hur du vänder och vrider på det. För tro är och så blir enskild. Ja, men även lite om så. Om ni tror om samma bok så tror ni olika allihop. Ingen tror exakt likadant om Bibeln eller Koranen eller vad som. Nej, det är jättekonstigt. Eller inte så konstigt kanske. Nej, det är inte så konstigt. Nej. Det är ungefär som det där att uppleva känslor. Tänka sig. Tänk att det var så viktigt. Att det verkar vara så viktigt att få folk att tro att de kommer uppleva samma känsla. Inte att varje känsla som individen upplever är unik för den individen. Det verkar konstigt. Ja. Det är egentligen det enda man behöver förstå i botten på det här. Ja, faktiskt. Det är ganska viktigt att komma ihåg det nu. Och framförallt om man vill förstå det här som vi pratar om här och nu idag till exempel. Då är det ganska så viktigt att komma ihåg de där sakerna. För att inte säga bärande. Ja, och sen kan jag väl förstå att det är nog inte så jävla enkelt att hålla sig kall. Om du har personlig historia inblandad i den här, om du är palestinier, israel eller vad som helst. Nej. Det är ju inte det vi sitter och säger. Nej. Jag har full förståelse. Ja. Är oerhört jävla upprörda. Jag förstår inte varför de inte har slått ihjäl man där nere redan för länge sedan. Men det är i alla fall att djupa staten inte har tillåtit. Nej, för det går ju inte. Det går ju bara att hålla konflikten igång. Ja, det går ju bara att hålla våldsamheterna på en sån nivå att konflikten fortlever. Exakt, ja. Ingen vinner. Nej. Alla offras hela tiden. Ja. Bägge sidorna offras. Mm. Oavbruten. Det finns inga vinnare på det. Ja. Inte ens djupa staten. Nej. Och det här med pengarna som du var inne på då, och då börjar ju liksom det här krypa upp nu. Det är lite märkligt på olika håll. Och Ekobrottsmyndigheten kommer upp och de glömmer att utreda och lägger ner och hänvisar till Molom och sån här grejer. Men ja, vad är Molom? Vad fan var det? 70-80% av alla anmälningar som konkursförvaltarna som lades ner. Ja, men det måste ju bero på att konkursförvaltarna är helt inkompetenta och gör fel anmälningar då. Om banken då väljer att inte redovisa principen bakom sin långivning, alltså hur det här går till, de här pengarna du lånar ut, varför kostar det så här mycket, varför ser löptiderna ut som de gör och så vidare, alltså ända utifrån det stora perspektivet in till det lilla som påverkar då individen, alltså att individen förstår hela kedjan och den mekaniskt grundade funktionen, varför det måste vara så. Alltså. Kan man säga att banken på något vis undanhåller väsentliga delar av sanningen då, kanske? Tycker man gör. Ja. I slutändan blir det ju frågan om, är det okej att lura en luring? Ja, men det blir ju det, va? Det är det frågan blir. Om man då är medveten om det här jävla banditsystemet. Mm. Ja. Och sen så förfalskar man ingångsvärdena på lånet. Alltså det är jobb och lön och såna här grejer. Är det ett brott då? Ja, det är det ju. Faktiskt. Men det är inte det som är frågan, är om det är brott eller inte, för det är det här systemet. Frågan är, ska det vara det? Men vem var det som började luras? Ja. Ja. Och igen då, om någon lurar dig, är det okej att lura dem tillbaka då? Nej, inte enligt lagen. Ja, det är ju inte okej. Lagen är till för att skydda ursprungsluraren.
Ja, det är det där som är konstigt. Lagen är inte till för att skydda båda parter i det här avtalet, utan det är bara en part. Nej, men någonting, alltså, det, folk säger att systemet har misslyckats. Nej, det har inte misslyckats. Det är designat så här. Ja, det är ju det. Det är ju Det där, är det är bra om folk liksom. förstår. Det är designat för att alla ska bli fattigare och fattigare, för att ett fåtal ska bli rikare och rikare. It's by design. Det är medvetet, det är tänkt så. Ja, och det har Ja. aldrig varit tänkt på något annat vis. Nej, och Nej. motvikten mot detta, det är att förstå detta och tänka något annat. Ja. Så. Ja, konstigt. Ja, Och konstigt. sen verkar det konstigt i USA också. De ska välja domare och sådana här grejer. Det visar att de här röstningsmaskinerna på något vis i alla fall tycks fiffla med rösterna och sådana där konstiga saker som de inte kan göra för de är inte kopplade till internet sådär, enligt uppgift Nej. då. Men då gör de det i alla fall på alla konstiga vis. Det Vilket verkar så, det verkar vara lite tur i tiden eller vad ska man säga? ja. Man kan säga att det där verkar vara optiskt så det räcker nog för opinionsbildning. Ja, jag tror att det Ja, är tanken det tycker bakom. jag. Ja, det tror jag med. Och det är väl därför också som det inte finns i svensk media. Och likväl som att Benjamin Netanyahu får hela världsopinionen emot Israel nu, eller får och får liksom, sätter hela Ja, visst gör den. världsopinionen mot Det gör Israel. han. Dummare är han Och han inte. vet fan vad han gör. Det är helt Och hugget jag i tror sten. Netanyahu är lite som Boris Johnson. Han vet hur man spelar på vingen. Ja, man skulle kunna säga att han är vad man kan uttrycka en, vad, så, någon för att vara som en slipad politiker, tror jag. Han En vet. jag har tyckt illa om länge, men nu verkar han göra bra saker. Ja. Det är bra gjort av honom. Ja, det är faktiskt fantastiskt. Och så tar vi lite svensk då. Och jag vet inte, det var tunt med Calcutta idag tror jag, men det kanske inte gör så mycket. Vi kan Dagen, nog klara oss ja, precis. Dagens PS då redovisar en studie försvaret hinner inte bli jämställt. Nej. Och då kan man väl säga så, vad går det här ut på? Alltså, till sin yttersta spets går det ut på att individen ska vara beredd att ge sitt liv för någonting större. Sådär. Ja. Kan man dö ojämlikt, tror du? Nej, jag skulle vilja påstå att döden är den stora utjämnaren. Lite grann va? Faktiskt. Något mer jämlikt än döden, det får du fan leta efter. Jag har inte sett på det utan honom. Faktiskt. Och den firman så att säga, den är väl lite kopplad till, ja, just eftersom det handlar om, i alla fall utåt sett, handlar det om den kinesiska militära verksamheten sådär. Utåt sett. Ja. Jag undrar ju hur många av de svenska militärerna som går in där med tanken bara, och är beredd att dö. Det kan jag tala om för dig att det är inte så många, det inte. Jag misstänker att det är så. Här har vi i alla fall en Frida Linehagen som är kapten i marinen och lärare, militär lärare vid Försvarshögskolan, alltså FOS. Nu har de skrivit en avhandling om varför det gick så långsamt med jämställdheten inom försvaret. Jag kan säga att när de första svenska officerskullarna för kvinnliga officerare skulle ut i det här då, till exempel gick Marinens krigshögskola och sådär som låg bara skolan på den tiden. Och då var det ju liksom, ja, kunde nog konstatera att det var inte allt igenom vackra rosor. Så, det kunde vara en del, det var som det var. Men det var aldrig något snack om egentligen att man skulle så avskilja sig, för då hade det ju blivit tjafs direkt då om det här med jämlikheten och såna här prylar. Och på något vis så tog man in då en gökunge i det här. Och möjligen kan man väl tänka sig, eftersom det här skedde då, ska jag säga, i anslutning till, och i alla fall mera på bred nivå, till att vi gick från att ha ett invasionsförsvar då, till att ha ett
Jag vet inte vad man kallar det. Ett annat försvar. Nej, det var varit en krigsmakt istället. Jag vet inte fan hur det där blev. Liksom. Fortsatt anställd personal i alla fall. Ja, sådär alltså. Och då var det ju så. Det tog ju inte många minuter. För så hade ju en sån där slunkit igenom då. Kajsa Landerholm då. Arbetsnamnet då. Och hon blev ju sedermera moderat försvarsminister. Och är ju då syster till den här nationella säkerhetsrådgivaren. Ja. Okej. Okay. Den svenska alltså. Ja. Och det var ju jävla gnissel det där. Och det var ju liksom politiker som pillade i det där. Så det var någonting som var konstigt med det här. Och, ja, där man gjorde då utredningen på det här då. Kring det här med kvinnliga officerare och gjorde massa intervjuer och såna grejer. Där var man mycket tveksam. Det var en myndighet också. Det var Försvarets rationaliseringsinstitut som gjorde det. Och man var mycket tveksam att man anade på något vis att det här var inte riktigt vad det hade utgivits för att vara i grund och botten. Det var någonting annat alltså. På tiden att den kom på det för så har det varit det hela deras liv. Och det blev bara värre där tror jag. Ja. Men de var ju kompis med han Per Bill och det var ju liksom som ett litet ja Per. Ja ja. Nej detta, det är början på 90-talet, början på 90-talet. Så det är fantastiskt helt enkelt. Jaha. Mm. Och den här då donnan nu, hon hävdar att ett slags organisatoriskt motstånd och fokus på att försvara landet är två av hennes förklaringar. Alltså fokuset att försvara landet utgör alltså ett hinder för jämställdhetsarbetet. Då tycker jag vi tar bort jämställdhetsarbetet faktiskt eftersom militärens främsta uppgift. Mm. Men kom... Fan vad du... Ja. Att alla får förhålla sig till militära maskulina normer är en annan. Säger hon. Men att försvara landet är det bra att ta bort de maskulina normerna då kanske först och sen så se till total eller försvarsförmåga. Du, jag är inte riktigt klar över vad maskulin norm är faktiskt. Nej, jag vet inte heller det faktiskt. Hon kan förklara skillnaden mellan en feminin norm och en maskulin norm. Inom det militära. Ja, det här är ju en akademisk avhandling då så det måste ju hon ha klart för sig. Innan hon svänger sig för sådana begrepp så måste man väl kanske begreppen åtminstone hjälpligt klart för sig i alla fall. Hon skriver ju så här. Försvarsmakten är ju en organisation som under lång tid varit stängd för kvinnor och trots att den nu varit öppen för kvinnor i 40 år så behöver kvinnor inom Försvarsmakten hela tiden förhålla sig till manliga normer. Att vi först om 3 år 2026 ska få den första unisex-uniformen exempel på den här trögheten i systemet. Ja. Okay. En unisex-uniform. Alltså. Ja, det är ju då viktigt. Vem fan kan försvara ett territorium utan en unisex-uniform? Ja. Det går ju inte. Det blir ju vem som helst. Ja. Det här är viktiga saker. Att man inte tänkt på det från början då? Fruktansvärt. Egentligen så är det väl kanske så här... Det kanske är, hela det här är ett patriarkalt kvinnoförtryck med försvaret. Krig kanske är egentligen det är egentligen en genusfråga alltså. Hade det inte funnits män, hade det inte funnits män så hade det kanske inte funnits krig. Det hade inte funnits män så hade det funnits människor. Nej. Nej. Ja. Omvänt likadant. Kvinnor som inte funnits. Kom igen nu för fan. Verkar inte det här konstigt att man aldrig ska kunna se glädjen i till exempel det motsatta könet. Det måste alltid vara kampen. Ja. Så jävla hjärnslött så liknar ingenting. Tror du det är meningen? Det tror jag ju naturligtvis. Faktiskt. Mm.
det blir ju så jävla hjärndött. Det blir också en sån här sak som att man tittar snabbt på det. Så kan man ju konstatera att verkligheten är diverserad. Liksom. Den är inte jämlik och unisex. Ja. Det är inte verkligheten. Men du, vi nog inte försöka låtsas att den men är diverserad. Så kommer det konstigt så här. Ibland försöker man inte ens nå jämställdhet. Du, menar hon då att man först och främst ska se till att det är jämlikt? Och i andra hand att försvara landet. Se till vad det nu eventuellt det man ska göra eller det går inte att göra något innan det är jämlikt. Nej. Och eftersom det aldrig kan bli fullständigt jämlikt, det är lika bra att lägga ner all jävla verksamhet överhuvudtaget som ska vara jämlikt. Här kommer igen nu. En ännu mer konstig grej då. Som en åtgärd för jämställdhet är detta anmärkningsvärt. Eftersom 95% av männens löner inte är detsamma som en jämställd lön. Jag fattar ingenting. Vad fan skriver du? Ja, men det stod ju tidigare här att de skulle ju ha 95% av männens lön. Det var ett mål i jämställdhets. Men varför ska de ens ha 95%? Varför ska de inte ha lika för? Exakt, ja. Samma arbete, samma lön. Är det skitsvårt att begripa, eller? Det är ju så jävla rubbat så liknar ingenting. Det låter ju som att hon flaggar för att det inte ska vara jämställt då. För att hon ska bibehålla kampen, liksom. Hon ska behöva kämpa för att få samma lön för att köra samma sak, ja. Ja, jättekonstigt alltså. Ja. Det finns en funktionell ovilja mot jämställdhet. Det är inte en medveten strategi utan inbyggt i systemet som alltså inte beror på människor alls. Alltså. Det kan tydligen leva utan människor. Jag tror att strategin är att försöka uppnå en mer jämställd organisation. Men den ställs hela tiden mot andra frågor som försvarsmaktens unika uppgift att försvara landet. Då blir allt annat underordnat och därmed inte lika prioriterat, menar Lindgren. Ja, men ska vi inte vara glada för det? Ja, ska det inte vara så? Jag tror det. Jag vill ha, ska vi nu ha militär, och jag är inget fan av militär och så aldrig, va? Men idag vi har dem och de finns. Ska vi nu ha en sån? Ja, men det vill var... jag nog ha en som är inställd på att göra vad den ska och inte hålla på med massa jämställdhetsgrejer och regnbågsflaggor. Och men det var ju bra liksom ändå att det blir liksom viktigast att försvara landet. Men nu kommer det här i alla fall då. Den dåliga nyheten. Nu hoppas och tror hon att den könsneutrala värnplikten som infördes 2017 ska förändra jämställdhetsarbetet. Utvecklingen kommer att gå snabbare nu när fler kvinnor kommer in som värnpliktiga. Men här behövs det mer forskning för att följa utvecklingen, avslutar Linnea Hagen då. Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Vad säger man då? Alltså, en sak som, alltså, hur du än vänder och vrider på det, militär, brandmän och sånt här. Man kan säga som så här, en tjej som är 1,60 lång och väger 50 kilo kommer aldrig bli jämlik med en kille som väger 100 kilo och 2 meter lång. Nej. Nej, det är ju så bara. Ja. Och de kan inte riktigt göra samma fysiska jobb. Jag kan säga så, ligger jag ett hus brinner och jag är fastklämd där inne. Då vill inte jag se en tjej på 1,50 komma in. Purka loss med det. Jag vill se en kille på gärna 2,5 meter. 130 kilo svällande muskler. Ja. Som bara rycker ut med det ifrån. Ja. Jag tror inte en 1,5 meter tjej kan göra det. Nej. Och jag har ju inget emot tjejer för det. Nej. Men är det så hon kan det och han kan det och hon kan det bägge två, då ska de vara likadant i tåg för det. Hur kan det ens vara en fråga? Ja, jag vet inte alltså. Peter Eriksson säger att han ser fram emot kraven på feministisk eller könsspecifik ammunition. Det vet jag inte, var inte det fräckt sagt? Det tycker jag verkar liksom, det verkar väl närmast misogynt att det ska vara könsspecifik ammunition. Det ska ju vara lika. Ja, unisex ammunition är vad vi ska ha. Vi kan inte ha en ammunition för barn, en för kvinnor, en för... Nej. Jämställd ska det vara. Alltså. Ska skiten ta livet av folk, ska det ta livet av alla? Ja, precis alltså.
Det ska inte vara något... De ska dö jämställd. Typ. Ja, ja, precis. Ja. Ja. Men det är ju andra sidan, det är en som skriver så här också, en Joakim Ekstrand. Herregud, vad vansinnigt korkat det här är. Men det är kanske meningen, från något håll i alla fall. Ja, ja det tror, vi tror att det kan vara det alltså. Det kan vi mist. Ja, det kan handla om opinionsbildning. Det kan vara ett folkbildningsprojekt. Ja, även om det kan kännas lite motigt just nu och konstatera att det är rätt många som fortfarande så att säga inte tolkar det som så, utan tolkar det på ett annat vis. Ja, det gör de. Så kan man säga. Vilket de är i sin fulla rätt att göra. Absolut. Precis absolut, som så är det. Och det ligger helt upp på våra egna axlar att förmedla upplysning till vidareledning och upplysning. Det är bara så. Precis som förståelsen. Mm. Det är den bistra verklighet vi har att hantera. Sen är hon Louise Brown i farten igen. Hon korruptionsmänniskan. Och skrev väl kanske en artikel som jag inte tyckte inledningsvis var sådär jättehundra. Men den tog sig sista tredjedelen faktiskt. Rätt ordentligt. Så den var ju värd att ta upp då, därför att man både tänker inte folk på det där med, vi har ju liksom berört det några gånger på föreläsningar och så här med man, det är bra med register om man ska stjäla saker. Ja. Och här kommer alltså där, hur prissätter vi marknaden för brottslighet respektive skydda sig mot brottslighet? Kommer vi upptäcka att försäkringsbolagen inte prissatt sig korrekt i relation till hur marknaden i termer av den kriminella ekonomin utvecklas. Om brottspremien är 500 kronor per privatkund och år i Sverige, kan vi räkna med minst en relativt skalenlig motsvarande peng per företag som tecknar en cyberförsäkring. Det blir intressant att följa hur premierna för brottsligheten i det längre perspektivet kommer att påverkas både det påverkar både försäkringsbolagen och andra verksamheters konkurrenskraft. Och där tar vi en liten paus. Och för i tidigare artikeln då har de berört då att man utsatts då för de här cyberattackerna. Och sen blir man då så att säga, ett offer för utpressning. Och då, men då ska man alltså ha klart för sig att den här historien som löper då i medierna i MSM och sådär. Den förutsätter ju då att det finns ingen djup stat. Det finns inga ondsinta underrättelsetjänstorganisationer som har haft fingrarna på allting. Och det finns framförallt ingen entitet som kontrollerar alla flöden överallt genom sitt transmissionssystem, alla sina växlar. Någon sån part finns helt enkelt inte. Nej, det är väl den parten som saknas lite överallt i de flesta resonemang. Ja. Och så kommer det här då. Och det här har ju naturligtvis en rätt så stark bäring på det historien med försäkringsbolaget Thule som hade ett europeiskt register då. Ja, och sen med andra handen i samma försäkringsbolag så att säga ägnas åt ariseringsprocessen. Det var ju förnämligt att ha det lilla registret kan man tänka. Och det kan man faktiskt tänka. Här kommer det då nedbrutet, ommålat till anno 2023 i Sverige alltså. För att ta ett exempel då. Om en analogt, ett fall i Nacka tingsrätt för ett antal år sedan involverade gärningspersoner inom sakförsäkring och organiserad stöld av hemelektronik. Upplägget var att uppgifter om kunder som köpt exklusiva hi-fi-produkter på en butikskedja och tecknat försäkringar, de såldes till en stöldliga som kort därpå gjorde inbrott. Effektivt. Brottslighet med bäst avkastning är skrivbordsarbete, inte gatuförsäljning. Det handlar allt mer om vilka potentiella måltavlor som sitter på vilken information och hur man genom infiltration kommer åt den. Cash må vara king, men information är en ännu tyngre valuta. Och om vi tänker ett steg till. Enligt polisen har de kriminella gängen kopplingar till landets storbanker och personal på bankerna hjälper gängen att lura kunder på pengar. Detsamma tror det gäller försäkringsbolagen. Anta ett scenario där informationen om vilka större bolag som tecknar cyberförsäkring läcker till kriminella aktörer. Ja. Åter till toppmötet.
för AI-säkerhet i Storbritannien, så berörde hon innan i artikeln. Och så här. Går det för långt så är det viktigast att veta i princip hur man drar ur sladden, svarade Elon Musk på frågan om hur riskerna med ondskefull AI ska hanteras. Det man behöver är en lokal avknapp som kan skyddas offline. Tyvärr finns det ingen enkel avknapp som stänger av risken för brottslighet. Inte heller med dagen efterpiller. Det väsentliga nu är att fler organisationer gör en hållbar kalkyl som reflekterar riskmiljön som vi lever i. Själv kommer jag att se över mina försäkringspremier inför 2024. Jag vill inte betala mer än absolut nödvändigt, varken nu eller senare. Mm. Det är nästan som att antyda att försäkringsbolagen säljer information, va? Ja. Det finns många. Kan de ha gjort det sedan länge, tror du? Har de någonsin gjort något annat? Ja. Det kan man undra. Det kan man faktiskt undra. Nej, men det är ju, ja, det är som du säger, det tog sig på slutet. Det var det med information som ja, absolut bästa handelsvara. Ja, noga räknat. Jag la till en kommentar. Alltså. Jag satt ihop det lite så här. Inte skulle väl den som kontrollerar informationsflödena på nätet kunna känna till att cash må vara king, men informationen är en ännu tyngre valuta. Och det skulle ju kunna vara så. Om man ändå är av den moraliska beskaffenheten och dispositionen att man tycker det är rätt så okej med att muta IS. Det är rätt så okej med att sälja vapen till Gud och hela världen och gärna lite till. Ja. Då är det ju frågan alltså. Om man inte säljer information också. Jo, en annan tanke som... Ja. Alla som följer oss i alla fall som har begreppet den djupa staten i sitt ordförråd. Ja. Alltså jag kopplar ju snabbt det här till Investor och deras logga. Ja, information ja. Ja, vad är alltså Investor med små bokstäver, första bokstaven i ett omgärdad av en cirkel. Den internationella symbolen för information. Liksom global på något vis. Right in your fucking face. Ja, men så. Ja. Och jag undrar, jag kommer ihåg att kolla lite grann och tänka, fan, när låg de till den? I namnet, den symbolen. Mm. Jag fick aldrig fram någon riktig tidpunkt när den kom. Nej. Ja. Och det jag blir... kan man säga som så hade jag varit Wallenberg haft Investor. Jag är inte helt säker på att jag varit så jävla arrogant. Jag satt i den. Nej, det ligger lite så alltså. Det kan jag verkligen hålla med om alltså. Mm. Ja. Nåväl alltså. Inom rättsväsendet det här då. I internationella sammanhang så finns en domare som är Sergio Gerardo Ugalde Godinez som utfärdade arresteringsorden för Vladimir Putin och Maria Lvova-Belova. Ja, är efterlyst nu alltså. Det här är enligt Rysslands inrikesministerium. Och det här kom från databasen från Ryska federationens inrikesministerium som säger att domaren är efterlyst enligt artikeln i den Ryska federationens strafflag. Och inga andra detaljer lämnades. Tidigare har ryska inrikesministeriet rensat upp ICCs president Peter Hofmansky, hans ställföreträdare Luz del Carmen Ibanez Carranza, kort namn alltså. Mm. Och domaren Bertram Schmidt på efterlysningslistan. Och det där är ju väldigt, väldigt märkligt kan man tycka. För den västerländska versionen av det här när Ryssland lämnade då ICC, den är ju speciell. Det var, den ryska versionen och den västerländska versionen är inte riktigt likadan. Ryssland hävdar då att man sätter sin egen rätt över internationell rätt och lämnar väl inga större vidare förklaringar till det. Men verkligheten är det att ja, den västerländska internationella rätten är maffiaverksamhet helt enkelt. Ja. Den är inte så jämställd. Nej, men, och ICC förklarar det här så att
Ett ICC-uttalande då förklarade att Rysslands avstängning 2021 var ett resultat av ett misslyckande med att uppfylla ICCs medlemskapskriterier som går tillbaka till juli 19 och att medlemskapet hade upphört efter ett misslyckande med att övervinna de här problemen. Och man kan väl säga så, hur kommer det sig att länder är så jävla dumma så de går med där då? Bra fråga det. Kan det finnas banker med det här och uttrycka någon form av ekonomiskt tryck på länder tror du? Inte möjligt. Ja, det finns ju olika metoder. Nej, det finns flera sätt att trycka på med. Så det behöver man inte. Ja. Men ekonomin är ju trots allt grundläggande. Så. Mm. Och det här är ju lite märkligt tycker jag. För det här kom ju precis i anslutning till att man från rysk sida har etablerat det här museumet eller utställningen i anslutning till svenska ambassaden om svenska förehavanden i förhållande till nazismen. Uthängda döda svenskar som du stod igenom. Vi kommer ju till det. Alltså. Ja. Jag menar, inte det här lite konstigt nu, Conny? Va? Nej, inte för min del, inte för din del heller. Men däremot så tror jag att det är väldigt många människor som tycker att det börjar bli jävligt konstigt. Väldigt mycket. Ja, jag tycker det borde börja, det måste klarna någon gång också. Ja, det som är konstigt är väl att folk inte fattar bättre. Ja. Det är lite konstigt. Och då kan man ju tänka sig så här, om nu Donald Trump anser att den djupa staten existerar, vi ser, vi tar dem på orden, att han inte bara snackar skit då, alltså att han tror det. Ja, och han dessutom då hävdar, och det, vi kan ju höra honom säga att den existerar och han ska slå sönder den och så vidare, och att valresultatet 2020, det är liksom, ja, det är, nu har han vattenstämplade papper på det här alltså. Ja. Jo, det är ju sagt att valet 2020 är säkraste någonsin, och jag har faktiskt. Det verkar ju vara så. Det är nog inte det sämst dokumenterade målet. Ja. Ja, men jag vet inte, svenska medier. Men tror du någon idé för svenska medier att ta upp det här än? Nej, för gör de det så är det ju, ja. De är ju där de är. Damned if you do, damned if you don't. Och sen var det ju ytterligare något distrikt där som det har varit valfusk i också. Ja. Ja, och där var det poströster också. Ja. Poströster och elektroniska röster. Hej, det är ju som du säger, de har ju fan fuskat på sätt som inte går att fuska på ens. Men det vet jag att jag sa faktiskt tidigt. Ja. Så är det. Ja. Ja. Ja, det är ju fantastiskt. Ja. Och då kommer det naturligtvis en sån här skojprofil. Då tycker, håller ni på med val och sånt fortfarande? Ja, jag vet inte. Men en intressant grej är ju det här när Ryssland ställer sig utanför den internationella rätten. Skulle det kunna vara så att man kan använda det från den sida som motverkar den djupa staten? Det skulle kunna vara det, va? Det går ju trots allt att lagföra folk. Alltså om de nu sätter upp då någon på efterlyst listan, då är det väl så att då vill de väl ha fingrarna på den personen juridiskt, som jag tolkar i alla fall. Det betyder väl inte något att tolka på ett annat sätt. Det är väl inte att de ska skicka lönnmördare, det tror jag inte, nej. Jag hade gjort det i alla fall. Nej, men det verkar vara svensk logik att tänka så att man gör det. Men nej, okej, då gör man inte det då. Tror du det kan vara så? För jag vet inte, jag blir mer och mer inne på det här att det är, på något vis är med den här bilden med fyra personer på en glob. Tror du? Den är hyfsat sant. Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Jätte alltså. Ja. Vad ska allt det här ta vägen? Ja, vad kan det sluta i? Jag vet inte. Och varför sitter vi och töntar oss sådär och säger sådär när vi egentligen vet vad det ska sluta i och vad det kommer att sluta i och så vidare? Jo, det är för att retas lite med de som fortfarande envisas med att hålla fast i att nej, nej.
den djupa staten finns. Donald Trump och hans idéer om djupa staten och det här med valfusk och såna grejer. Det är bara trams. De är orangea och dumma. Mm. Så när någon då, det finns ju någon sån här i trådarna där som, ja, jag har spelat in en liten film där. Hon har stämt den svenska staten då. Mm. Och det finns ingen djup stat, så. Nej. Det finns... Ja, den djupa staten och den svenska staten är samma stat. Ja, så kan man ju möjligen säga, men då finns det ingenting annat då. Nej. Men man kan säga så här, det är att säga att det är 100% institutionaliserad, organiserad korruption. Och riktigt så mycket är det inte. Det finns hedliga människor också, så det är inte sant. Nej, att säga exakt, så. Det är inte sant. Hur vet vi det? Jo, vi lever inte i en global diktatur än. Nej, precis. Det är ju så. Och dessutom så vet vi det att det finns, så att säga, krafter på insidan av den svenska statsapparaten som definitivt inte ställer upp på den här skiten. Nej. Och man kan säga så här, det finns ett antal teaterfigurer. Faktiskt. Det gör det. Ungefär som om man har sett då på amerikanska sändningar nu. Så Lindsey Graham, han har ju liksom, ja, ibland så säger han ju jättegalna saker sådär, men sen kommer det ju, å andra sidan då, så tar han fram det andra ansiktet där, och då är det liksom som det är, alltså. Faktiskt. Den där katten ska inte dömas liksom, eller hunden ska inte dömas efter håren på det viset, alltså, om man inte har jävligt noggranna glasögon, alltså. Faktiskt. Och det måste till sådana skådisar för att hålla teatern igång. Därför att teatern måste vara igång så länge att tillräckligt många har hunnit förstå tillräckligt mycket för att den förändring som måste till faktiskt går att genomföra rent praktiskt också. Exakt. Annars går det inte det här. Och nej, då kan man väl säga så här. Och om, då behövs det förmodligen inte bara en liten andel statsanställda eller offentliga tjänstemän som måste vara med i den här teatern. Och då kan man väl livligt föreställa sig, om man tittar på USA då, hur det här har gått till. Och man får vara helt jävla tappad om man tror att John Bolton står med hemliga blocket där och siffrorna utåt så alla kan se dem. 5,000 troops. Ja. Det är inte så. Ja. De här värsta högfigurerna, Lindsey Graham och John Bolton, de gör stora insatser för Donald Trump. Precis som Biden. Precis som Biden. Har gjort det. Och i Sverige har vi samma sak. De riktiga, några av de riktiga jävla äggen måste vara medvetna. Och inom statsförvaltningen så finns det då några gamla diplomater till exempel som dyker upp i spionpoddar och såna här grejer. Och ja, vän med honom på Facebook länge, men plötsligt var det bara pang var borta. Det var samma pang, plötsligt fanns de och helt plötsligt så pang var de borta. Ja. Konstigt alltså. Ja, 17 började sin karriär på Facebook. Ja, och jag kommer jag vet. Men är 80 år gammal nu alltså. Och jag vet inte hur, men en sån karriär och vad du, ja, när du är 75-76 fast. Det är ju några år sedan. Och så får du för att du ska Facebooka helt plötsligt, jag vet inte. Nej. Det var nog inte bara som fritidsintresse i alla fall, jag tror. Nej, det var ju inte det alltså. Nej. Det var ju inte det. Det är någonting annat. Det finns några stycken sådana där. Ja. Och de får ju naturligtvis än så länge då hålla sig i kulisserna, de politiska framförallt. Och med det sagt så, jag menar, hur mycket kan de och har kunnat under sin karriär om monetärmekanik? Men de har ju gjort sina karriärer och förstått längs vägen, antar jag. Precis som en annan.
Och mm. så där är det väl för de flesta. Och någonstans när insikten har slagit dem, där är ju korsvägen. Och antingen så har de ju stolt sig helt enkelt. Mm. Och sen och gått vidare i systemet. Ja, man kan väl säga så här, nu har de inte insett så fram till den punkten de inte har, eller till de har insett då, så har de i alla fall kanske gjort så gott de har kunnat. Sen blir det sen må det ha blivit fel hela tiden, men det är i alla fall så liksom. Men så får man väl säga så här, då gäller det väl att fatta ett beslut då, när man har börjat förstå tillräckligt mycket. Ja. Och då finns det ju till och med, så att säga, det finns till och med försvarsattachéer och så som har faktiskt ställt sig upp inför större publik så där och pratat lite om monetärmekanik och allmänpolitisk utveckling och såna här grejer när det gäller då spänningar i världen och såna här grejer. Till exempel, det finns flera stycken. Och jag menar igen, det är bara att gå till sig själv då. Men jag sprang runt i det här samhället på väl, jag satt så mig på mig själv då än något allmänt. Det är likadant för en annan. Ja. Det tog mig 50 år att nå insikten, det fick jag välja. Mm. Och då valde jag, men nu är jag här då. Jag valde, men jag skiter i det här samhället då. Ja. På det sättet, eller det här samhällsbygget. Det här. Men det tog 50 år innan jag fattade. Ja. Vad skulle jag ha sagt innan det? Så jag fattar ju inget. Nej. Hur väl jag än ville innan det så är det ju som det är bara. Ja, men så. Ja, och det är likadant för dem. Ja, precis. Ja, det är likadant för oss allihop. Ja. Du, eftersom vi är så maritima av oss, du och jag. Så jag måste... Ja, eller hur va? Och då kommer då Olympic där, men nu är hon utan propellrar på den bilden. Det är alltid de som är liksom, det är alltid problem med de där båtarnas propellrar på något vis. Varför tar de så mycket bilder på de där propellrarna? Vad tror du? Ja, men det har jag redan sagt. Det är något mysigt, den som missat det får nog leta upp det. Okay, man kan väl säga som så här att vi har ju bilder på hon som ligger på havsbotten på hennes styrbordspropeller. Mm. Och det verkar vara Titanics propeller. Problemet Olympics är att, det vara Titanics propeller. Problemet är att hon satte fast den på Olympic efter hon fokte på en snällt om en ram. Men det är det Titanics propeller som sitter på den här styrbords som ligger där på havsbotten. Då är det Olympic som ligger där och inte Titanic. Men de är ju förtjusiga, det är varje dag. Och jag såg att Osprey-gänget hade taggat upp här. Men det kommer vi tillbaka till. Alltså, de hade varit i Taiwan nu, såg jag. Exakt, det var därför jag delade. Det var faktiskt fler bilder därifrån från samma fotograf. När jag fick den här bilden på snittet. Ja, det var just det. Ja. Jaha, Army of Lovers gör comeback, känns som en bekväm sko. Ja, väntat jag. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Jag vet att jag tyckte inte om den första gången. Jag tycker fortfarande inte om det. Jag förstår mer idag än vad jag gjorde då. Och sen var det så här Alexander Bard där framförallt. Ja, han är inte klockrig, men han är ju fan ingen idiot och han kan resonera. Han säger saker som absolut håller med om. Alltså, det är saker som jag definitivt inte håller med om. Nej, men så kan vi säga. Det är det som du ska. Ja. Och donnerna där, hon, Camilla Henemark, Dominika där med Anders Borg. Ja, det är lite mycket med, och det är det i och för sig med Bard också där med jobbet på Handels och sådär. Lite sådär kanske, jag vet inte fan alltså. Sen var hon Mikaela de la Cour med där också, den har jag haft en hel kontakt med sådär. Så att, men måste vi känna, jag har inte haft kontakt med någon idag. Nej, men för länge sedan där på 80-talet, då hängde han ihop med den jävla Tito Fres och de jävla frisörmuppar liksom.
Ja, vilket jävla gäng alltså. Ja, men det var ju för, ja, det var innan de blev skitlarvet alltså. Ja, verkligen alltså. Ja, det verkar ju vara hyfsat jävla könsfixerat. Men nu, ja, men kanske inte så. Det känns lite grann som att ungarna tycker att de här är helt over the top nu alltså. Mm. Det blir liksom jönsigt, fast roligt att titta på för det är jönsigt liksom. Mm. Mm. Det är jönsan ligger styrka. Ja. Och Jean-Pierre Bard hade flyttat till Israel och blev helt utmattad. Ja, jag läste det. Vilket... Det här, tänk alltså. Ja, fan, konstigt alltså. Mm. Jaha, och sen var vi till sjöss igen då. Vad gällde det då den här med Titanic igen alltså? Mm. Och så det finns... ja visst, men det blinkar förbi en scen där, eller en sekvens med häpnadsväckande nog propellrar. Ja. Mm. Mm. Sådär alltså. Och där framstår att då att Titanics mitten snurrar då är trebladig. Där i alla fall. Mm. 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 Jo, jag misstänkte faktiskt när jag kollade igenom filmsnutten att det var nog inte whisky. Nej, nej, nej. Det var något annat. Och tänka så här, det var propeller. Ja, det snurrar. Ja. Jaha, och så kommer det upp något i flödet om det här med segelfartyg igen. Alltså. Ja, jag vet inte. Ja, ja det, alltså, det är ju moderna båtar som sätter segel på. Jag ser den här är ju published 13 juni 23, står det. Men alltså det där är ju gamla, gamla idéer. Det är länge sedan jag har hört och läsa som det här, att man skulle sätta segel på båtarna. Och jag vet inte hur det har gått. Men däremot jag seglade faktiskt på den minsta båten jag var på. Hon hette Gunilla. Mm. Hon var 46 meter lång. Lastade, 46 meter lång, lastade 500 ton. Ja. Ja, hon var lite dockskåp. Hon var ju skeppan som ägde den. Den här finaste båten jag har varit på helvete. Mm. Men vi hade segel på den. Jaha. Faktiskt, ja, med stödsegel då. Bara jaha, ja. Ja. Så i förmasten, men hon hade en bom kvar så då reste du bommen och så drog du ut ett sånt trekantigt stödsegel. Jaha. Och det gjorde fan ett par knop. Dels gjorde det på knop när vinden låg där, för du kunde alltid använda det. Vinden måste ju komma in och helst nätter ifrån. Och sen så gick hon ju mycket trevligare i sjön. Ja. Alls lika, det blir bra mycket stadigare. Ja, det var lite coolt. Ja, det är trevligt med segelfartyg. Enda seglet jag har hanterat i mina topper. Det kommer att ske fler gånger. Nej, det är... Jo då, det ska vi säga. Jaha, ja, och sen är vi på Osprey-jakt då, höll jag säga. Men Osprey är på jakt i Taiwan då, vilket man då, om man ska dra det rakt ut då istället, bara säga så här, ja, vad i alla fall jag läser som, det är så här att nu har de nypt djupa staten människor i Taiwan. Det är inte svårt att tolka det så i alla fall. Nej. Och sen dessutom när fotografen heter Egg Cheng. Mm. EGG, alltså ägg. Mm. Ja. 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 Nej, vi kanske drar för höga växlar på det. Kanske vi gör. Men för att dra lite höga växlar på det här så visar det sig då att libyska säkerhetsstyrkor har arresterat en Mossad-agent som hade en ledande position inom Daesh i nordöstra libyska staden Benghazi. Tänk, de hade infiltrerat den här alltså. Alltså Mossad hade gjort det. Men inte de liksom på den djupa statens sida helt och hållet? Eller har det hänt någonting där, tror du? Tror du det är så att man har... Eller det kanske inte är så att den djupa staten styr i Israel längre? Det kan man nog faktiskt, nej. Det gör de nog faktiskt. Det gör de nog inte, nej. Kanske inte ens har gjort på ganska länge. Man skulle nästan kunna säga att det är väl inget läge att ha liksom en massa osedda kort i rörelse i spelet om man vill vara säker på hur det ska gå.
Nej, det kan man säga. Det kan man absolut säga. Det är jävligt bra att ha koll på var korten ligger eller så. Ja. Ja, och sen kan man en sak jag tänkte på när jag läste den, det är alla människor som har varit där nere sedan 48 då. Man kan väl säga att det finns en bred rekryteringsbas för människor som kan tänka sig att skada andra människor. Ja, men lite grann sådär va? Ja, naturligtvis. Jag tror inte att staten missade det när de drog igång projektet. De hade nog fan tänkt att här ska vi odla beteende. Ja, jag tror det. Ja. Det är ju lite grann det där som Axel Oxenstierna sa va? I Norrland har vi ett Indien om vi blott förstår att utnyttja det. Ja, det vill säga, det var alltså inte frågan om att älvarna skulle bli busiga. Jo, det var ju för sig det med vildhussen, han gjorde busig älv då, så det hela Norrland höll på drunkna. Men alltså, bortsett från det i alla fall då, så får man säga, så det var aldrig vattnet som skulle göra uppror, det var aldrig skogen som skulle göra uppror, det var aldrig gruvorna som skulle göra uppror, det var befolkningen som skulle hållas nere. För att man skulle kunna exploatera det här. Ja. Och jag känner på mig att det här kolonialiseringsmentaliteten på något vis genomströmmad eller genomsyrade idéerna bakom den här Sykes-Picot-doktrinen där. Och Picot som var för då att härska genom söndring. Det är lite grann samma sak som Axel Oxenstierna vill jag påstå. Axel var lite föregångsman. På den delen, eller i den delen, så ska vi säga. Något, ja. De kan sagt, ha tänkt på det alltså. De kan ha tänkt på det, och som sagt, på just den regionen där nere sedan 48 har ju varit en fantastisk inkubator för att föda upp legosoldater. Så kan man säga. Ja, det. Ja, och sen kommer vi till den här beryktade då, Peter Wallenberg och grisen. Och där har jag liksom fått till mig då någon som är insatt i här ni frågar hans tillvaro och sådär lite mer på hans påstår det i alla fall att han är rätt deprimerad i det där och det kanske stämmer ungefär med vad som förmedlas i den här artikeln då. Som du Jo, men den här med gyllene grisen alltså och... Ja, det är mitt inlägg som jag... Ja, men jag... Ja. Jag ser det inte på din prislinje. Nej, men det är Marit som har delat in den där och... Okej, jag ser den. Den här forne företagsledaren då och... intresset för en modern, mer nyanserad mansroll ökar om diskussionen utgår ifrån ett reellt problem, påpekar den forne företagsledaren. Och frågan var då här då om Peter Wallenberg har stått modell för det här guldsvinet då. Ja, han är i alla fall kroppen och yogaställningen. Ja. Huvudet är ju uppenbarligen inte hans. Nej. Det är tydligt. Faktiskt. Och då, jag är inte helt... om jag hade haft en fru som gjorde en skulptur av mig i yogaställning och sen satt ett vildsvinshuvud på det. Ja. Jag vet inte fan om äktenskapet hade hållit faktiskt. Nej. Men ja. Nej, jag vet inte alltså. Nej, det är inte lätt att veta. Alltså. Nej. Men det är lite grann är ju så här också tycker jag kan uppleva det mellan varmen. Alltså det här att många människor förstår inte den själsliga omvälvningens signifikans eller betydelse och omfattning sådär, alltså det som kommer, för det är ju liksom den stora grejen, utan de tittar fortfarande på det här utåt perspektivet och tänker att jag förblir som jag är och sen kommer allting annat runt omkring mig förändras. Anpassa sig till mig. Ja, och det kommer bli till någonting bättre i förhållande till mig då, passa mina preferenskartor bättre. Men riktigt så blir det inte. Nej. Och det är ju lite grann... Och det kan man väl säga så om man ska se ur ett gruppdynamiskt utvecklingsperspektiv så är ju liksom finessen med ett sånt... Alltså det här med att
fire och cirklar och sådär, du vet, ni vet, alltså ja. Ja, tillhöra fasen och sen blir det en kontrollfas och sen blir det en samhörighetsfas. Men för att gå vidare i den här samhörighetsfasen så är det ju egentligen det, hur mycket utvecklas man tillsammans. Mm. Man formar sin egen personlighet i förhållande till andra också i det här. Och det är ju liksom... Till en inte ringa det. Till en inte ringa del, ja, precis. Och det där är ju någonting som, ja, det är inte grekiska kanske, men det är i alla fall ingenting som människor allmänhet funderar överdrivet mycket på. Nej. Så kan vi säga, och det vore kanske bra att göra det nu. Alltså. Och för att ta ett exempel då på en människa som vi alla vill dela vår tillvaro med, så tar vi Anders Lindberg på Aftonbladet. Här ormtunga egen högperson. Ja, han har nu skrivit eller författat en artikel, eller kanske han inte har, det någon annan som har gjort det, men han får i alla fall stå som måltavla för den här artikeln då. Eller ursprung. Undan med honom. Ja. Donald Trump har blivit världens farligaste man, alltså. Och ja, det kan man ju fråga sig. Men vi lyssnar lite på Anders. Han säger så här att Donald Trump ökar i popularitet inför nästa års presidentval i USA. Hans isolationsbaserade amerikanska nationalism kan leda till ett mer inåtvänt USA, vilket kan skapa ett globalt maktvakuum som Ryssland och Kina kan fylla. Och jag kan väl lägga till så här att när jag gick med i Socialdemokraterna i Haninge, då var Anders med där också. Och det var ganska snabbt diskussioner om huruvida det fanns konspirationer eller inte. Konspirationer kunde jag gå med på att det fanns. Jag kunde även utveckla det en smula. Han var inte duggen. Det finns inga sådana, så han bara, det var så. Man kan säga att det var ett... Ja, men alltså man kan säga så att det var ett ögonblicksintryck. Det var det så bara... smack så var allting klart liksom. Mm. Ungefär liksom. Men jag var väldigt falsk på den ting, kan jag vilja uttrycka det med som också. Så det var ingenting, så jag kunde ljuga bra. Mm. Ja. Det finns ögonblick i historien då allt vänder, säger Anders. Det gör det. Den 11 september 2001 är ett sånt, världen efteråt var en annan än innan. Förändringarna trängde in på alla områden och i hela världen. Pearl Harbor var ett annat. Japan anföll USA och drog in supermakten i andra världskriget. Efteråt är inget sig likt. Ja, det var två falskflaggor. Det kan man ju också lägga till. Sådana som inte finns i Anders värld. Ja. Valet, det kan inte bli så jävla roligt för Anders. Han vet att det kommer, men det är skitsamma. Det hoppas liksom. Ja, det gör det inte blir, för han har inte gjort så förtjänt och roligt. Mm. Nej. Han gränsar till att ha varit så dum, alltså, så att you never know, you know, alltså. Mm. Han är nog faktiskt inte de, måste vi säga, äkta idioterna. Ja, det går i alla fall för det vet vi inte. Men jag menar, hans fru har ju varit i EU i 100 år och blivit miljonär. Så det är ju inte nu... Det är inte så mycket som är rätt med honom, om man säger som så. Han får ju nästan alla andra att framstå som... Ja, men han är ju liksom han och Marcus Oskarsson. Liksom. Och Wolfgang, ja. Kallar vi ja, med. Ja, men alltså det... Men däremot tror jag Marcus Oskarsson kan absolut tänka mig är en spelare. En skådespelare. Ja, det tror jag inte ormtunga är. Men jag blir glad om det visar att även ormtunga. Ja. Trist betyg till befolkningen kanske möjligen. Men USAs institutioner överlevde trycket från vad USAs tidigare generalstabschef kallat en wannabe dictator. Världen överlevde alltså. Och det var valet av Donald Trump till president 8 november 16 alltså. Men klarar vi det här en gång till, skriver Anders, och menar det är ett amerikanskt val, en amerikansk president, vad det är med oss att göra. Ja, vi bör nog tänka tanken, för allt mer tyder på att Donald Trump mycket väl kan vinna nästa år. Då kanske ändras historien mer definitivt denna gång. I flera av de delstater som kommer att avgöra det amerikanska presidentvalet
leder Trump idag. Joe Bidens ålder börjar bli ett allt större problem för osäkra väljare trots ett framgångsrikt presidentskap. Mm. Det är åldern alltså, inte demensen. Han visar upp i tid och otid över, utan det är åldern. Det kan tyckas orättvist, men så fungerar politik ofta. Du vinner eller förlorar på vad du vill göra, inte på vad du gjort. Donald Trumps politiska instinkter är att sätta USAs intressen först. Han är isolationist, en strömning lika gammal som USA självt. Och ja, det kan man ju säga. De ville göra sig av med brittiska kronans styrning alltså. Åsikter för djupt förankrade i amerikansk politik. Vi är vana att se ett USA som engagerar sig i världen, men fram till andra världskriget var stämningarna helt annorlunda. Ett USA som vänder sig inåt vår livsfarligt till världen. Då blir det Ryssland och Kina som kommer att försöka fylla tomrummet. Jag skulle säga så här att... Åh nej. Ja, men jag skulle säga så här att en sån som Anders måste man nästan ha uttrycka har försämrat Sveriges relation till främmande makt, i alla fall med Ryssland. Ja, och är inte det här teater, så kan man säga så här, då är inte jag säker på att det där är så jävla lyckat alltså. Nej. Nog inte bara tunga. Ja. Eftersom USA är världens enda kvarvarande supermakt finns det inte mycket vi andra kan göra åt saken mer än att hålla tummarna. Donald Trump är amerikansk nationalist som hämtar sin energi ur den globala högerextrema rörelsen. Det ska nog vara ur där. Det är en miljö till stor del dominerad av samma världsbild som Vladimir Putin. Den starke har rätt, svagheten man föraktar. Reglerna är trams. Amerika först främst, heter det ju. Men, ja. Bara det där liksom, man får för sig att det är en dator som har skrivit det här. Han är inte dålig svenska, så han har varit spindoktor på Göran Persson, ska jag säga. Så han kan fan föra pennan medelsvårt. Ja. Med Donald Trump kan vi förvänta oss ett USA som lämnar eller tonar ner sitt engagemang i NATO. Och som lämnar Ukraina åt sitt öde. Kommer Europa att kunna väga upp det här? Svaret är nej då. Storbritannien och Frankrike är gamla stormakter, Polen är på väg upp, men övriga stora länder i EU gör inte många knop när det kommer till försvar och säkerhet. Tyskland skulle kunna, men det händer ärligt talat inte så mycket där. Spanien och Italien har sina egna problem och övriga Europa eller EU-länder är var för sig ganska små. Det vi har att sätta emot är själva EU, som i så fall måste förändras dramatiskt om vi vill kunna väga upp att USA minskar sitt engagemang. Verkar USA eller Europas politiker förstå det här då? Svaret är nej, inte än så länge. Än så länge finns faktiskt tid att agera. EU-valet i juni nästa år skulle kunna handla om detta vägval. Men det mesta tyder på att olika inrikespolitiska frågor tar över som alltid. Ulf Kristersson borde vakna kallsvettig varje natt inför det som skulle kunna hända. Liksom övriga EU-ledare. Om jag fick önska något inför det halvår av olika EU-debatter som vi väntar före valet, så... är det detta? Ta Europa på allvar. Ta det som händer på allvar. Våga ställa de verkligt svåra frågorna till politikerna. Donald Trump är idag världens farligaste man. Vad gör vi? Hela Europa tillsammans. Om man blir USAs nästa president. För det blir allt mer troligt för varje dag. Och det här vill jag ge Anders rätt alltså. På riktigt. Och om jag fick önska något inför det halvår av olika EU-debatter som nu väntar före valet, så är det detta. Ta Europa på allvar. Jag gör det. Tänk efter, vad är det här EU-projektet för någonting? Vad är det för någonting? Är det någonting bra? Behöver vi någon överstatligt kontrollfunktion? Ja, det kanske vi behöver. För annars är det stor risk att det kommer, lyckas man infiltrera ett land och göra det röjet och de andra inte är medvetna om det, ja då blir det illa alltså. Men de här kontrollgrejerna måste ske under öppenhet och transparens alltså. Det var ingenting som Anders hade skrivit. Nej. Våga ställa de verkligt svåra frågorna till politikerna. Absolut alltså. Vad är konsekvenserna av det valutafinansiella system som vi har idag, sett till den utveckling som har varit oundviklig hela vägen, och varför har ni inte agerat? Det finns inga mekaniska kopplingar, jävla idioter. Fatta!
Och vi kan ju även fråga då herr Rundtunga, samma jävla fråga. Varför har du aldrig tagit upp detta? Du har ju fan jobbat som journalist sen, ja, så länge jag har levt, känns det som. Jo, men det, alltså, man får fråga politiker och kalla dem för jävla idioter i det här fallet. För man kan ju inte vara liksom säker på att de verkligen har, ja, är vi alla sinnes fulla bruk alltså. Det kan man inte veta. Inte med hänsyn taget till vad som har hänt alltså. Nej, definitivt inte. Ja, men så. Det är ju jävla svårt att veta vad andra vet eller inte vet. Det inte ja, så. Ett sätt är ju naturligtvis att fråga dem då, men ja, när man gör det ska man också vara jävligt medveten om att de kan ljuga. Ja, lite grann sådär. Mm. Får man också säga. Och man ska vara jävligt medveten om hur vet man att de kan ljuga? Jo, för man kan faktiskt ljuga. Det är på sig själv man känner dem. Jaha. Och mitt emot svenska ambassaden i Moskva öppna en utställning alltså som avslöjar dubbelmoralpolitiken i Stockholm och visar prov på kungadömets stöd för nazismen. Samtida yttringar och russofobi i Sverige blandat med nynazism går århundraden tillbaka. Och landets inträde i NATO kommer att starta alliansens nynazistiska färg, stärka alliansens nynazistiska färg, säger den vetenskapliga chefen för det ryska militärhistoriska sällskapet Mikhail Miyakov till RIA Novosti. Det här är i Ryssland. Och då undrar ju vän av ordning så här. Det här med opinionsbildning. Och det här har bäring på Anders alltså. Det här med opinionsbildning. Påverkas liksom en nazistutställning i Moskva, visserligen nära svenska ambassaden, men det är inte så många svenskar där. Så det, rent opinionsbildningsmässigt, vad påverkar det här för några människor? Det påverkar väl främst ryssar. Varför vill man påverka den inhemska opinionen och göra gällande att det finns kopplingar till nazismen i Sverige? Det måste ju komma något längre fram som... Vad kan det vara för någonting? Ja, det kan vara nazismens sanna färger. Det vill säga blågult. Ja, men så skulle det kunna vara. Det kanske till och med var till och med Stalinpapper inblandat i det där. Det kanske till och med en revision av historieskrivningen om Stalin. Ja, alltså när vi har MacGregor, den amerikanska för detta, överste. Okay. När han sitter och säger att verklighetsbeskrivningen av andra världskriget i Skandinavien, den är helt åt helsete. Det finns inte en siffra rätt där enligt honom. Nej. Ja, men, det är ju så. Ja, men är det inte också så då, om MacGregor nu säger sådär, för jag har också hört han säga det så jag tror på att det är så. Är det inte så då också? Finns det ingen risk eller möjlighet kanske rent av att historiebeskrivningen av Josef Stalin har fått en anstrykning av någonting då? Samma intressen har ju så att säga bestämt vad som ska författas. Yes. Och det författandet måste ju liksom ligga i linje med framväxten av det kalla kriget och alltså göra det så att säga legenden bakom så att säga, stärka den och få grunden att se homogen ut. Han måste vara en jude, han var ju konstig religion där, att han verkligen siktade på de religiösa grunderna till att folk konspirerade mot honom bakom ryggen. Att han inte gick på bara själva konspirationen, utan han gick istället på att det var religion som låg bakom att de motverkade honom. Så dum var han. Ja, troligtvis. Han satt ju inte så länge. Han satt ju inte så länge. Det var där han satt så jävla kort i. För han var helt jävla kokt i skallen. Ja, och jävligt schizofren också. Eller så här, paranoid var han alltså. Ja, och det har man ju, kan jag inte förstå alls att han var så. Ja, och nej, du tänker så. Ja. Nej. Han hade inte haft en enda efter sig. Ja, men hur som helst då, när man gör det här opinionsbildningsstuntet i Moskva då, så är det väl så att någonstans så kommer det ett ökat flöde
av information med Sverige inblandade i alltså. Mm. Och därför grundlägger man det här på det viset. Vad kan det vara? Ja, vad kan det vara? Det kan ju till exempel handla om det handlar om i det där. Ja. Till exempel för en gångs skull. Det hade ju varit trevligt som omväxling om ett annat. Ja, ja men eller hur alltså. Ja. Ja. Och sen kommer vi till Cervenka då. Och maffieupplägget som hotar din pension. Och minsann har vi inte Alekta här alltså. Och ja, det här är ju så att säga ett cervenskt praktverk alltså. Ja, men så kan man väl säga. Så kan man säga. Men man kan väl säga så här, är en människa som förstår att systemet är skuldmättat och förstår monetärmekaniken, den läser ju inte ens en sån här. Vadå? Maffieupplägget som hotar din pension. Hela det ekonomiska systemet hotar din pension. Ja. Det är inte svårare än så. Nej. Det var aldrig tänkt att alla och där har vi en sån figur. En typisk grindvakt. Ni har sett de här i den här intervjun eller snackat med han på Kulturhuset där i Stockholm och ni har... Ja, alltså du säger ju till han systemet är skuldmättat och han säger ja, jag vet. Ja. Det finns för alla att se och titta och höra på. Ja. Och varför vet han det? Därför jag talar om det på mail då. Och vi har haft mailkorrespondens och så vidare och så vidare. Så han har inte kommit några motargument. Nej, någon enda gång alltså. Inte någon gång alltså. Nej. Och det är inte så att han inte har svarat. Han har svarat alltså. Ja, det var intressant och så vidare. Så där, men, ja. Och han svarar ungefär som han... Ja, när jag frågar honom till exempel, blir det dålig stämning på redaktionen och det där liksom sådär. Ja, mm. Då blir det lite svävande liksom. Mm. Ja, alltså, det enda jag hoppas verkligen att Cervenka inte har varit så dålig så han är tvingad att göra det här utan att han faktiskt är en skådespelare. Mm. Ja, men den här Tollefsen då som... Ja, Norman som hoppade av gymnasiet för att bli diskjockey och sen inledde karriär som äventyrare med polarresor, Dakarrallyn och riskfyllda klättringar på meritlistan alltså. Och gjorde massa shady business och sådär. Och jag vet inte vad man ska säga. Och den där slår sig alltså Alekta ihop med alltså. Ja. Ja, det gör de ju det. Ja. På 90-talet började Tollefsen alltså investera i fastigheter och 13 startade bostadsbolaget Heimstad, en bostad som idag är ett av Europas största fastighetsbolag. En av medgrundarna var svenska pensionsjätten Alekta. Alltså. Om det ringer en klocka beror på att samma Alekta i våra spelade bort 20 miljarder kronor på att investera i amerikanska banker som sen gick omkull. En prestation så usel att det var statistiskt omöjligt att upprepa, trodde många. Och tidningen Dagens Industris reporter Martin Rex och Torbjörn Isaksson har i flera månader granskat turerna kring Heimstaden. Det är rena skräckläsningen. Alekta har investerat 49 miljarder kronor i bolaget vilket gör det till pensionsjättens största enskilda investering. Även Folksam och statliga pensionsmyndigheten är ägare. Totalt har Trion plöjt ner 70 miljarder kronor för 6 miljoner svenskars räkning. De kunde lika gärna ha satsat allt på rött. Heimstaden har nämligen visat amerikanska bank. Ja, Heimstaden visar sig vara en högriskinvestering med skulder på över 200 miljarder. Har ränteuppgången slagit hårt mot bolaget samtidigt faller fastigheterna i värde och Heimstaden behöver enligt bedömare minst 30 miljarder i nytt friskt kapital alltså. Och naturligtvis ett tecken på krisen är att ägarnas utdelning ställs in då. Med ett undantag, DIS granskning visar att Ivar Tollefsen har, eller äger speciella gyllene aktier alltså. och aktierna som han köpte för 10 miljoner kronor för 16 gav i fjol en utdelning på 673 miljoner i år när fastighetsbranschens gungar och Heimstaden gör miljardförlust. Då kommer han att inkassera nästan lika mycket. Ja, vad ska man säga? Är det jag såg faktiskt, det var i Dagens Sköt någonstans. Mm. Jag läste bara rubriken just Heimstaden. De hade glömt av några jävla hus någonstans. Så det var ett råttpara. Liksom. Jaha. Ja. Mm. Det kanske... jag såg bara rubriken. Är det optik det där med råttparadiset? Ja. Mm. Och det här tycker jag var konstigt. Alltså. Alektas nye vd. Och han heter i alla fall inte Hassler. Han heter Hasslev.
Ja, sådär. Ja. Jag tänkte han skulle... Det var bra att han inte hette något annat. Ja, men jag bara, fan alltså. Ja, Peter Hassler tänkte jag. Fan. Jag var färdig, med att börja leta om Hassler kunde kanske omskriva sådär. Jag vet. Ja. Det här förra fick i alla fall sparken efter bankfiaskot och har sagt att Heimstaden är en investering som aldrig borde ha gjorts alltså. Ja. Den nya vdn säger det alltså. Ja. Viktigare fråga är hur Alekta kunde svika sina uppdragsgivare så grovt från början. Tror du att det har någonting med korruption att göra, att man fått betalat någonstans där? Svårt att säga, du. Ja. Alltså, muta kapitalförvaltare på det viset. Tror man kan, de skulle kunna gå och muta, kanske. Stoppa in den här fonden. Ja. Ja, men jag avbrutar. Ja. Ja. Servenka kommer hit nu alltså. Att det svenska pensionssystemet har blivit ett paradis för callcenter-charlataner och backslick, tänk Allra och Falcon Funds är redan känd. Alekta är något annat. Det ägs till lika delar av Svensk Näringsliv och PTK. I sin tur ett samarbete mellan fackförbund som Unionen, Sveriges Ingenjörer och Ledarna. Bolaget sköter tjänstepensioner åt 2,8 miljoner svenskar och förvaltar hela 1 200 miljarder kronor, mest av alla pensionsbolag. Kan man säga att det börjar kännas som att de krattar lite för det här med pensionerna? Det bara... Ja, nog. Fan också. Ja. Jag hittade den här artikeln om huset som Heimstaden glömde, ett råttbord i dagens PS. Artikeln är från idag. Ja, kör då. Ja. Fastighetsnytt har gjort ett reportageresa till Heimstaden bostad i Berlin. Och jag kan skriva så här, det skriver Dagens Industri som berättar att systertidningens besök i tyska huvudstaden från början skulle belysa fastighetsjätten energieffektivisering. Ja, vänta. Det är inte så långt. Det som bevittnades var så långt ifrån hållbarhet igår komma. Något som största ägarna Alekta och Folksam har som krav för sina investeringar. Shit vad det låter alltså. Ja, det var bättre. Vid sidan av Sverige så är Tyskland Heimstaden bostads största marknad med 30 000 hyreslägenheter i Berlin. Bostäderna topprustas för att hyrorna ska kunna höjas, men några investeringar som lyfter lägenheterna sker inte enligt den tyska hyresgästorganisationen Berliner Misterweih. Enligt deras ordförande. Heimstaden är bland de bästa uthyrarna av bostäder, konstaterar hon och skriver fastighetsnytt. Och ja, sönderslagna fönster, ogräs och råttor, fuktigt och begynnelse till mögel eller inslag i den bild som skildras. Och i källaren möts reportageteamet av stanken från urin och avföring från hemlösa som bor i källarutrymmena nattetid. Ja. Heimstaden bostad ska göra miljardnedskrivningar där Alekta investerat 49 miljarder kronor och Folksam 21,4 miljarder. Yay! Ja. Och majoriteten av kunderna i det här då, pensionskunderna, så har inte valt Alekta. Utan de har hamnat där eftersom de inte gjort ett så kallat aktivt val. Det är liksom, det har ordnat sig själv liksom på något vis. Och tänk om den här rackaren, förvaltaren, placeraren där blivit mutad. Och i sammanhanget att ge honom 3, 4, 5 miljoner eller whatever liksom. Det kan du ju ta... 3, 4 miljoner svenska. Ja, du kan ju tänka, man kan ju tänka sig då att... Ja, så kan man ju också tänka naturligtvis i vanlig ordning. Men ja, jag vet inte. Skulle sådana människor söka sig till den typen av verksamhet, tror du? Ungefär som katolska kyrkan? Skulle giriga människor söka pedofiler och daghem då, om jag säger. Pedofiler och daghem liksom. Ja, men lite så va. Söker sig människor till ställen där de kan få sina upplevda behov tillfredsställda. Alektas lukrativa position som automatisk förhandsval bestäms av företaget Collectum. Collectum verkar vara ett konstigt företag nu.
som administrerar tjänstepension. Collectum gör en massa saker sådär. Collectum har samma ägare som Alecta. Det liknar inte riktigt den där marknadsekonomin som Svensk Näringsliv annars vurmar så mycket för. Eller snarare luktar det lite maffia. Vem fan är ordförande för Svensk Näringsliv? Känner du till det? Nej, det måste vara någon okänd gubbe. Jag har aldrig pålat. Ja. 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 Eller så är det Jakob. Ja, det kan vara det också kanske. Ja. Systemet föder en maktkoncentration. Ja, det kan man nästan säga när allt värre blir allt systemet rikare. Systemet utgår ifrån en maktkoncentration. Att, ja, det är skapat för... Är det då konstigt att det gynnar den här maktkoncentrationen? Ja, det är skapat för att göra maktkoncentration helt enkelt. Det är maffian ja. Som har skapat systemet. Mm. Det är ett maffiasystem. Där ett litet antal förvaltare sitter på enormt mycket pengar. Ja, det kan man väl säga. Om 10 år... kan Alecta förvalta 2500 miljarder eller konkurrenten Skandia som gjort för att tappa fotfäste och börja slarva med kundernas pengar alltså. Ja, det kan ju hända innan dess också skulle jag vilja påstå. Alecta är långt ifrån den enda planekonomiska, där kommer ju sånt här skit då liksom. Inslaget på pensionsmarknaden är AMF ägs av Svenskt Näringsliv som ägs AMF då, som ägs av Svenskt Näringsliv och LO och förvaltar 750 miljarder bygger på en form av tyst tvångsanslutning. Att bolaget för några år sedan mötte besökare på sin hemsida med den käcka hälsningen kolla om du är kund hos oss säger kanske allt. Just nu är många svenskar upptagna med att dra in på finkaffet och bedöma hälsorisken att köpa utgången med en billig falukorv. Att sätta sig in i vad som händer med det största och viktigaste sparandet, pensionen, läggs det försvinnande lite tid på. Det kommer att behöva bli ändring på det. Det är inte bara en nödvändighet, det är en plikt alltså. Ja, det vet jag inte om jag skulle säga sådär det. Utsikterna för att det här ska hålla ihop får ju ändå ses som tämligen begränsade då. Ja, plikt eller inte. Ja, det är ju liksom som det är alltså. Mm. Och nu kommer vi då till han som möjligen kan vara ja, skådespelare då, även om han ser ut som exakt som en skådespelare. Mm. Döda svenskar hängs ut i en makaber utställning i Moskva. Sedan tidigare, det är Marcus Oskarsson nu alltså. Kajal Marcus. Sedan tidigare har stor uppmärksamhet riktats mot en utställning som för närvarande finns i den ryska huvudstaden Moskva. Där framställs Sverige som ett nazistiskt land och det svenska stödet till Ukraina likställs med stöd till Nazityskland under andra världskriget. Nu hänger man dessutom ut döda svenskar vid utställningen. Det rapporterar SVT. Ja... De dog i Ukraina. De här. Det är två svenskar som stupar i Ukraina som hängs ut i utställningen som organiserade av det statligt stödda ryska militärhistoriska sällskapet. De svenska vapenleveranserna till Ukrainas militär lyfts fram vid en skylt och samma skylt hängs då de två svenska männen ut med namn och bild. Erfarenheten visar att det misslyckade förbundet mellan Sverige och Ukraina oundvikligen kommer att leda till att det öde som deras föregångare led 1709 vid Poltava upprepas, står på skylten alltså. Ja, den makabra utställningen går under namnet Svenska russofobins historia i korthet. Det är utanför den svenska ambassaden som skyltar med och affischer som anklagar Sverige och svenskar för diverse olika saker har upprättats. Ryssland har tidigare bedrivit flera liknande kampanjer som framställt Sverige negativt på olika vis. Det är ju helt obegripligt alltså. Vi som en humanitär stor. Ja, Sverige har som bekant stöttat Ukraina ekonomiskt, humanitärt och militärt sedan den ryska invasionen. Samtidigt har man varnat för rysk propaganda och desinformation angående Sverige. Relationen mellan Ryssland och Sverige bedöms vara mycket dålig och den lär inte förbättras framöver. Tänk, vet du vad, Conny? Ja, vet du vad jag tror? Ja. Jag tror att den kommer bli bättre än vad den någonsin har varit. Det tror jag med. Det är faktiskt så. Faktiskt. Mm. Jag tror vi kommer kunna få jättebillig diesel. Alltså många saker kommer bli helt fantastiskt mycket bättre. Det tror jag med. Det är bara lite spärrar och blockeringar
i tanken hos många människor som ska övervinnas helt enkelt. Ja. Och det är bara en fråga om tid. Ja. Och regeringen framhåller alltså att Sveriges bilaterala relationer med Ryssland är kraftigt begränsade. Sverige står fullt bakom den restriktiva åtgärder som EU har antagit gentemot Ryssland med anledning av dess aggression mot Ukraina samt övriga insatser för att begränsa Rysslands negativa globala inflytande. Negativt för vem och ur vilket perspektiv då? Ja, det är väl jättekonstigt det där att det blir så. Ja, jag vet inte. Nej. Tror du det kan vara så här att det är AI som skriver de där artiklarna också? Det är helt jävla omöjligt. Ja. Nej. Det är det inte, absolut inte. Det är ju inte det. Och sen är det fel på ja, en film på Filmstaden om Atatürk där, ja. Kemal Atatürk där, ja. Det säger Kurdo Baxi att det är propaganda och han vet ju såklart vad han pratar om. Han. Ja. Och lite grann är det väl som, det verkar som att allting Aspes MC, höll jag på att säga, men Aspes, det är verkligen Sverige alltså. Det är liksom en latrintunna. Ja. Ja. Tyvärr. Fan, det är intrycket man får ju när man rotar. Det är en jävla sörja. Ja. Ju mer man rotar i 1900-talet och början är på 2000-talet, den tiden vi lever i, desto mer framstår det här landet som ett riktigt träsk. Ja, men så. Det tycker jag. Som behöver en rejäl jävla dränning. Ja, du, rökstenen där, har du sett den? Ja, jag kollar på den. Ja, får jag höra en resumé. Nej, men det var ju bra som vanligt. Han knyter ihop det. Det blev ju väldigt intressant då, för ja, då har ju Jesus och lärjungarna på den här rökstenen. Vilket ju är väldigt underbart. Ja, men det såg jag förr. Det var på ett avsnitt tidigare. Ja, men det, slutet där så har du ju även de tre gudarna då, ett kiffer på. Det är ju Tor, Jord och Uld. Så det, alltså, det är ju en sten. Du har både de här gamla gudarna representerade och du har även kristendomen. Det är som tydligt dokument på en övergångstid. Och som sagt, det är ju betydligt tidigare med kristendom är uppe i de här delarna med de officiella historien med det. Ja, det verkar ju onekligen så. Det verkar onekligen så. Och det verkar ju dessutom, med hans tes som har gjort de här om ruggstenarna, det är ju att Sverige bildades som ett handelsförbund. Det är han som ligger. Ja, det kan man tänka mig. Finns det många länder som har så många köpingar som Sverige, eller? Nej. Vi har ett rent köping till och med. Ja. Med norr och söder och Fal och... Ja. Och men köping, vad tror folk? Kom igen nu, lyssna på det. Köping, vad kan det ha varit för något från början? Det har varit ett ställe där man har köpt saker. Och... Ja, kan det ha varit det? Ja, det fan. Finns där Köping så finns där banker, sa han. Ja, och man kan väl också konstatera naturligtvis här uppe på de här breddgraderna. Där är ju handel och byte med naturligtvis. Det är lite viktigare än för de människorna som bor runt i kvoten. Om man generaliserar väldigt mycket. Men naturligtvis får du ett annat tankesätt hos en befolkningsgrupp som bor på ett ställe där de inte kan skaffa mat på ett halvår annat än genom relativt en folkgrupp som bor på ställen där det växer apelsiner utanför fönstret. Ja, visst, mer eller mindre, va? Ja. Ja. Man kan ju i alla fall ganska snabbt konstatera att de som lägger sig till med ett beteende och planerar för framtiden lite längre, det är nog de mest norra över. Ja, det kan man nog. Det är en viss logik i det, va? Ja, en annan logik är ju också att när de är så upptagna med fysisk överlevnad helt enkelt, så blir det inte så mycket utrymme för, vad skulle jag säga, självbetraktelse. Nej, men så är det ju också. Och den är ju definitivt den här själva andliga traditionen och sånt. Men konstigt nog där kan man komma ifrån de mer varmare länderna. Man kallar länderna vad de tagna mannar.
Ja, vi kommer fram till det här nu. Alltså en ledare i Dalademokraten skriver Göran Greider alltså. Och det är mycket märklig figur det där Göran Greider alltså. Jag håller När med. Occupy-rörelsen hade en demonstration då på Sergels torg 2010. Tio, Och men jag fick inte. ja, så var vi några stycken som höll tal där då. Och jag pratade väl om det gamla vanliga då, banker och sånt där. Och en av dem som Inte är stod, utan betydelse. ja, en av dem som stod där i publiken liksom och ja, det var Göran Greide just alltså. Redan då alltså bara Ja, var det är ändå 13 år sedan. det. Och han verkar ju inte ointelligent sådan karl. Han verkar ju kunna förstå att 1 plus 2 är 3. Ja, det där är mycket märkligt. Alltså, och sätter man honom parallellt med den här Teutenberg där då. Svårt att se liksom att Ja, det är väldigt svårt att tänka sig också människor nu som har varit i det här systemet länge i karriär och har kommit upp i ålder. Någonstans, som du sa tidigare, någonstans på vägen så måste de ha förstått att fan, det finns en tredje part någonstans i det Ja. hela. Måste de inte. Känslan för Sverige innan det ens fanns alltså, pratar han om här. Och han har bara sett första avsnittet och han kommer att se Ja, det tror alla. fan det. Det är ingen annan som har lagt. De har inte sänts något mer än första. Men. Och det var inte svenskar som rörde sig längs de väldiga smältande ismassorna. Det var inte heller svenskar som sådde de första vetekornen och blev bönder. Men de där människorna som avtecknar sig på de landmassor och i de marker som till slut blev Sverige kan jag känna någonting starkt för, avslutar han. På något sätt finns de i mig och det lär ju kunna stämma alltså. Sådär alltså. Och sen sista meningen så är det också. Än så länge har jag bara sett första avsnittet idag. Det är du inte ensam om. Jag kommer att se alla och det har jag också tänkt göra. Jag såg ju också första avsnittet. Ja, men det får se. Med Men tanke på en den annan tiden alltså. sak som jag vet inte varför han inte fattar, men jag har hört till de som är Grejen. övertygade, nej precis ja, jag skulle komma till det sen. Ja. Jag hör till de som är övertygade om att nationalstater kommer att finnas till länge än. Och att nationalstaten fortfarande är den nivå där demokratin fungerar minst dåligt. Vi kanske inte ska ha nationalstaten i den meningen som vi har haft. Jag tror inte vi ska ha nation Exakt, som jag har inget begrepp emot, alltså. jag har inget emot staten Jag så, men tror inte att nationalstaten. ska man välja mellan sangre och terra i det här, alltså jord eller blod. Vi skiter i Ja, blodet. vi skiter i blodet helt enkelt Ja, vi va. håller Utan oss till jorden. vi håller jorden är mer bestämd helt enkelt. Så det är lättast så va. Och Blodet kommer och sen går. ska det finnas ett avtal alltså. För den här geografiska ytan och den befolkning som befolkar ytan. Där individens rättigheter som människor inte får inskränkas. Republik. Åter befolkningen. Till befolkningen, till publiken. Absolut. Det är liksom tanken. Va? Det måste vara så. Och varför ja, Greider då som inte är obegåvad i alla fall både läs- och skrivkunnig alltså. Han säger så här också. Och utan åtminstone en vag känsla av samhörighet i en nation kommer exempelvis ingen fördelningspolitik att fungera och bli legitim. Att tro på nationalstatens betydelse och till och med nödvändighet, det är inte detsamma som nationalism. Nationalism är en dum ideologi, det skriver jag under på, som utgår ifrån att det finns en evig kärna i varje nation, vilket det inte gör. Det finns en, jo det gör det, det finns alltid en kultur, men den kulturen är, det är bara en sak som är konstant med, och det är förändringen. Ja.
Det är vad det är. Sådan är verkligheten. Sådan är verkligheten. Oföränderligt föränderlig. Ja. Och jag vet inte, det är ju liksom som det är. Och sen tar vi lite glatt skratt och gammal då, eller så. En bild på Queen Mary 2 och en skeppare, han står på bulben där. Och när hon ligger torrt då i dockorna, då blev den där tämligen obscen, skulle jag vilja påstå. Ja, och därför publicerar jag inte, men jag reagerar på att den kom upp, va? Sen kom det upp en massa, kom det in en massa andra grejer, så jag var tvungen att leta upp den där jävla bilden istället. Den är inte mycket bättre, men man är i alla fall inte lika ekivok i alla fall. Så, som den första såg ut som, hej, kom och hjälp med det sammanhanget, alltså. Ja. Men och det här har ju att göra med det här med bulben då, bulben, alltså det som alltså förändrar strömningen runt skrovet på en båt. Ja, visst. Sådär. Och det kan ju vara rätt... Båten går lite fortare. Ja, men så. Motstånd i vattnet. Ja, men sådär. Mindre friktion. Mm. Ja, och det här finns ju massa olika... Det fanns ju ram förut på fartyg, som till exempel den här USS Hawk då. Och den där sitter ju rätt långt ner då. Och det blir ju besvärligt då om man får in någonting vasst i pansar in i skrovsidan där under vattenlinjen. Under vattenlinjen, det står inte säkert. Ja, visst. Det är inte bra. Nej, det är inte bra. Nej, det är inte bra. Mm. Men hon hade ju vattentäta skott, så hon kunde ju hållas flytande på det i alla fall då. Olympic alltså. Det kunde ju aldrig Titanic. Ja. Nej. Absolut. Mm. Det måste man säga. Ja. Måste man säga. Ja. Och sen var det det där med den här filmen som dök upp på den där ubåten. Den här ubåtsteorin kring Estonia där. Och när den är inspelad, den här filmen egentligen, och vilka datum de ändå pratar om på filmen, när det är uppenbart när den är inspelad, det är jättekonstigt. Ja, det är lite smådda. Ja. Där skulle man kunna säga att något förefaller har varit i säkert jävligt lång tid innan det kom i påse. Märka så. Mm. Och om nu dessutom det där stämmer, då måste man ju fråga sig varför i helvete finns den där ubåten ens kvar. Mm. Hade ju pastaten bestämt så hade han varit borta. Men så kan man väl nästan säga, va? Ja. Inte fan, han hade stått på någon jävla utställningshall i Kockum, i alla fall. Där folk får gå in och fotografera. Men vet du vad jag tror? Bara ena sidan. Vet du vad jag tror? Du vet, när jag var nere på örlogsbasen då, här förleden. Mm. Ja. Så var ju liksom hela jävla örlogshamnen var ju proppfull med de här gamla legendbåtarna, eller vad fan ska man kalla det för, liksom. De som inte är upphuggna i alla fall. Var ju där samtidigt. Det såg ut som ett riktigt museum. Det var upplagt där inne. Lite Pearl Harbor-stuk. Va? Lite Pearl Harbor-stuk. Nej, det var ju de gamla båtarna som gick inte längre. Alltså, så. Utan det är som att de har tänkt, det är som en park med de här fartygen. Alltså. Ja. Och sen när jag fick se den där bilden på den här ubåten inne i Kockums hall där, alltså. Då slog det med, ja men för det, någon var väl i ett annat sammanhang, vet jag, att när det gällde Ljungaverk och den där fabriken som någon man inte riktigt flyttade på, som har köpt och köpt och så vidare, då cirkulerar det ju en massa diskussioner om att det ska bli någon form av museal verksamhet eller museiverksamhet i de där sammanhangen. Det är inte en tankekedja som är helt fel på. Nej. Man har ju lagt till och med Riksarkivet där alldeles i närheten också. Mm. Med alla gamla tidningar och såna grejer. Mm. Ja. Jo, man kan väl tänka sig att det här systemet monteras ner och inte glömmas av. Men det här landet lär nog få lite museumplats. Det lär vi få, ja. Mm. Och då menar jag inte det här jävla... Som avskräckande. Då menar jag inte Tricky Dicks lejon där, alltså. Eller... Nej, det... Allan Mann-storyn, liksom. Ja, det där är ju speciellt. Ja, det är lustigt att de har samlat ihop dem. Där. Mm. Ja. Märkligt, alltså. Mm.
det där är nog speciellt faktiskt. Sen har du en bild på den första krigsskeppet som är byggt med stål. En dansman. 1875. Mm. Och där ser jag... samma viva när jag fick upp den så var jag inne på järnvägen. De byggde ju krigståg. Ja. I alla fall ryssarna. Det första när stiget det här. Mm. Det var lite nytt för mig faktiskt. De var ju väldigt framgångsrika. Och sen, men sen så kom andra världskriget och försökte ryssarna dra igång de här tågen igen. Men de var inte riktigt lika effektiva. Nej. Mm. Och sen var det intressant att de använde de här tågen mycket i kolonierna och sånt där. Så det var nog framgångsrika. Men de ville inte kriga med tågen uppe i Europa för europeerna var för organiserade. Hade för mycket bra artilleri kanske. Ja. Eller ja, rättare sagt. Men det är ju svårt om någon spränger rälsen för den hela tiden. Ja, exakt. Ja, exakt. Ja. Mm. Det målar man framförallt. De är ju hyfsat begränsade. Mm. Det finns skog om man säger så. De behöver den här. Ja. Ja, vad ska man säga? Fantastiskt. Kan man väl säga. Märklig värld och märklig historia. Ja, och nästan ingen ville flytta till Norrland. Det finns mycket med den här som är konstig artikel alltså. Ja. Och kanske inte det mindset som Axel Oxenstierna etablerade är det som har gynnat Norrland mest av allting. Och det kanske man skulle ta fasta på och tänka sig att fan, jag kan ha blivit lurad från födseln alltså. Mm-hmm. Mm. Det kan vara så att man har varit det. Mm. Det kan ha varit att man föddes in i en lögn. Typ, ja. Det är en sämre beskrivning av verkligheten i alla fall. Ja, det får man nog fan säga alltså. Det får man absolut säga. Och IF Metall har bara blyga 10 miljarder strejka för mot Tesla nu. Vi får väl se med det där egentligen, jag vet inte. Jag förmodar att de inte har det liggande cash i en låda någonstans. Nej, jag tror också de är investerade av en förvaltare faktiskt. Ja, det kan vara så. Mm. Den där strejkkassan kan vara bunden till börsen. Ja. Ja, men så alltså. Mm. Jaha, och den många... Ja, ja. Nej, det är det med fackföreningar. Ja. Ja. Tanken är väl god, men svårare. Det finns svårare saker att infiltrera och korrumpera. Mm, så är det ju. Mm. Det gör det ju. Ja. Ja. Mångårig rysk-japansk konflikt får nytt liv i efter kriget i Ukraina. Och vi minns rysk-japanska kriget. Vi minns den roll som Sverige har spelat för det här. Vi minns Gustav den femtes pappa, då Oscar den andre. Med banken. Med banken, ja. 1872. Och vi minns det här med 1905 års rysk-japanska krig och gerillorna. Vi minns en Wallenberg som bor där nere. Gustav Oscar. Och det här har vi dragit många, många gånger alltså. Och... Till och med på film. Det finns... Ja. Vi ska inte tråka ut dem. De som lyssnar här, de har nog hört det. Ja. Om inte så finns det på andra ställen. Ja. Om man är intresserad. Och min namn är Ove då, eller Ove Norberg. Han hyser en misstanke om att det kan ha varit, tror ni för din, att... Ryssarna och japanerna kanske har räknat ut att de har blivit spelade redan för länge sedan. Man vet ju inte. Det måste ju funnits några falanger där som var talbara. Det måste funnits sådana här backchannels som i Some of All Fears. Det kan man väl nästan utgå ifrån alltså. Ja. Om inte så ligger det pyrt till. Ja. Och majoriteten av konkursförvaltarnas anmälningar till Ekobrottsmyndigheten läggs alltså ner. Och då undrar ju kanske vän av ordning då. Om man nu har blivit utsatt av det där, den här mutade Ekobrottsmyndigheten då. Och man har då rätt, och hade haft rätt då egentligen att man skulle kunna lagföra någon
för att ha till exempel ingen bokföring i bolaget. Så här. Inte att Ekobrottsmyndigheten lägger ner då. Konkursförvaltaren använder brottet eller saknas bokföring. Ja, Ekobrottsmyndigheten lägger ner för bristande bevisning. Det finns ingen bokföring. Ja, och det här var inte alla myndigheter så där skitroade av, kan man säga. De tyckte det var lite dumt helt enkelt. Ja. Och jag ville ha ut de här handlingarna och då skulle jag skicka... Nej, sa de. Så skulle, och sen skulle jag skicka överklagan till Molon, bad de också, för säkerhets skull. Ja, då fattade jag att det var lite... Ja, så. Så då. Det var en återvändsgränd just då i alla fall. Ja, ja. Jag förstod att det skulle komma något mer i ämnet liksom. Ja, och här nu har det kommit mycket mer i ämnet, kan man säga. Det var lite större, ja, det man... också 15-20 år senare. Ja, vad jag fattade på den tiden. Alltså, jag trodde inte liksom att... Jag hade ju en idé om att det var lite bättre än så då, på den tiden alltså. Ja, faktiskt alltså. Det är fan inte lätt att förstå djupkorrosionen. Nej. Speciellt inte innan man har tittat hyfsat och ordentligt på Sverige också. Ja. Ja, vad ska man säga? Och ja, Jan Myrdal, en sjukt privilegierad människa, skriver Greider. Jag var vän med Jan Myrdal tills jag förlorade den förra profilen där. Mm. Och då var jag vän med Greider också. Och Teutenberg. Mm. Valda. Mm. Konstigt allting. Och så blir det mera Titanic. Ja. Ja. NATO-mardrömmen, vi går med och USA går ur alltså. Ska vi avsluta med den kanske? Ja. Att lämna NATO låter kanske extremt, men det är inte heller Trumps enda alternativ. Han funderar också på andra sätt att slå undan benen av militäralliansen. En idé är att försöka montera ner NATO-byråkratin och gå över till ett NATO på standby. Egentligen behöver han inte ens gå så långt. Det räcker om man underminerar tilltron till artikel 5, den punkt i NATO-stadgan som slår fast att ett angrepp på en medlem ska betraktas som ett angrepp på alla. Under sin tid i Vita huset berättar en medarbetare för Rolling Stone började Trump läsa högt från en lista över hur små NATO-länder som han menade att de flesta amerikaner aldrig hört talas om. Att starta tredje världskriget för deras skull skulle vara helt ologiskt enligt Trump. USA är alliansens militära muskler och om USAs president tillräckligt kraftfullt ifrågasätter artikel 5 kan botten gå hur i hela samarbete. Det skulle för Sveriges del vara höjden av ironi. En militär allians vi i 75 år aktivt stått utanför imploderar så fort vi lyckas krångla oss in. Ja... Det är dock lätt att hålla optik. Ja, det är dock lätt att hålla sig för skratt. Det är Europa som står med byxorna nere. Särskilt för oss i Rysslands omedelbara närhet kan det bli väldigt farligt väldigt fort. Ja, för fan. Ja. Då kan bara ryssarna komma ut. Ja, särskilt då alltså. Ja. Utanför NATO finns det ingen försvarssamordning värd namnet och de flesta av Europas krigsmakter är bara skal, små och ekande tomma. Sverige är ett exempel, men tyvärr långt ifrån det enda. Ja, men inte det lite tjusigt? Det är fan en låst artikel ser jag också. Jag ser inte ens namnet på den stackaren som fick sätta sitt namn på den här artikeln. Ja... Ja, det är ju märkligt alltså. Och påven ville inte... Eller fick inte prata med Ryssland. Jo, påven ville hälsa på i Ryssland. Men ja, men han fick inte. Det finns inget behov av det, då. Nej, precis. Och Kalifa Haftar... Vi behöver inte det där. Ja, Kalifa Haftar träffade Shoigu. Jajamän. Ja. Kan det bli en liten plottbas med ryska inslag i Libyen, tror jag. Jag vet inte. Nu är vi hur som helst runt. På bra, för 150... jag är inte nödig. Det var ovanligt. Ja. Det var ovanligt för hälsa så mycket då. Mm. Och till er säger vi en önskar en fantastiskt trevlig piglördag. Vi hörs senast på fredag. Mm. Ja. Och då är jag förhoppningsvis uppe hos där. Ja, tjingeling. Tjena. Puss, puss.